Futurium arrangerar ett seminarium om gaming and learning. Vad är det för färdigheter som man tillägnar sig när man spelar spel helt enkelt? Hur kan de användas i arbetslivet? Det handlar egentligen om att vi måste se på kunskap och utbildning på helt annat sätt imorgon än vad vi gör idag. För att genom spel så lär vi oss massa saker som är efterfrågade, inte bara idag, men kommer bli allt mer efterfrågat imorgon på framtidens arbetsmarknad. Vi ser ju att en framtidens arbetsmarknad efterfrågar kunskaper och färdigheter som handlar om nytänkande och kreativitet bland annat. Och just de färdigheterna tränar man väldigt mycket genom spelande. Det handlar ju om att kombinera den redan formella utbildningen vi gör tillsammans med spel. Den kombinationen kan vara vinnande. Lite förvånad över hur alltså, långt fram ändå många gamla människor är, eller vad ska jag säga. Liksom, det är kul att se att många börjar ja, men, acceptera spelandet som mer än bara alltså, typ, tv-tittande. Vad sa du? Fable 2LZ3. Men jag tror att mitt...